Hej där, vad roligt att du kikar in här. Idag ska jag bjuda på en historia som inte är särskilt ny, den har några år på nacken. Men det är en sjukt intressant kriminalhistoria som jag intresserat mig för i väldigt många år. Det handlar om den så kallade storbedragerskan Ingela Jansson. Det här är en historia utöver de flesta. Häng med så kommer du att få ta del av den nu. Nu kör vi! Hej hej och välkommen tillbaka! Idag har jag en berättelse som jag själv tycker är sjukt intressant. Det är inte en ny story, den har några år på nacken. Och ni som är vid min ålder eller äldre, kanske även lite yngre, kommer säkert ihåg den här storyn, för att den slogs upp i medierna väldigt stort i flera omgångar. Och den var mycket på så här första sidan på kvällstidningarna och på löpsedlarna. Om jag säger storbedragerskan Ingela Jansson, då vet jag inte om det ringer någon klocka för dig. Men det här är ett fall som jag har följt under många år och lyssnat på och läst om i flera omgångar. Just nu har P3 Dokumentär har lyft upp den här storyn igen. Själva dokumentären gjordes för flera år sedan, jag tror att det var 2018 man gjorde den här historien, men nu har man alltså lyft upp den i tablåerna igen. För det är faktiskt en story som är väldigt intressant att lyssna på för första gången eller lyssna om på. Den här kvinnan Ingela har även skrivit en bok om sina händelser och den heter Mina 8 år i Kality. Jag tycker det alltid är lite extra intressant med kvinnor som har begått olika typer av brott. Ingela växte upp som bilhandlardotter. Hennes pappa var bilhandlare och jag tror så småningom även att hennes bror blev det. Hon själv slog sig in på den banan väldigt tidigt. Ingela fick barn tidigt också. Jag tror att hon var 16 när hon fick första barnet och hon låg helt enkelt och födde sitt barn medan kompisarna gick ur skolan. De hade alltså examen när hon fick sitt första barn. Om jag inte minns fel så tror jag att hon var 16 år vid det tillfället. Så småningom fick hon ett barn till, men i separation från den pappan så fick det yngre barnet bo med sin pappa. Men den äldre dottern bodde med henne under lång tid. Så här i efterhand så vet jag att Ingela nämnde i någon intervju att hur hon kom in på det här brottets bana eller blev bedragerska eller whatever. Det var för att i familjen redan som bilhandlare så höll man sig ganska mycket ute i gråzonerna redan där. Så hon menar att det var det som hon växte upp runt omkring. Så hon tycker inte själv att det var ett väldigt stort steg, även om hon gick över den här gråzonerna och gick över gränsen ganska rejält. Ingela har slagits upp som sagt var i medier som storbedragerskan och hon hamnade väl bland en massa kriminella på den tiden. Jag minns inte exakt hur det här går till och jag tycker inte att det är jättetydligt i boken eller de här dokumentärerna heller. Boken var det för övrigt väldigt länge sedan jag läste, så det kan hända att det var tydligare där, men jag glömt bort det helt enkelt. Det som hände då i alla fall när hon gjorde en massa checkbedrägerier och liknande saker. Den storyn var då att hon skulle hjälpa en vän som hamnade i knipa i de här kriminella miljöerna och hon ville typ rädda hans liv. Och därför så gjorde hon en massa bedrägerier för att ge pengar till de här som utpressade honom eller hur det nu var. Så det är liksom storyn bakom. Och hon har ju både när det gäller relationer till män och även när det gäller då den här business-tiden och hon höll på med sina bilaffärer. Och det var runt de här bilaffärerna som de här bedrägerierna begicks. Det är i alla fall av det som har kommit fram. I efterhand vet jag att Ingela sa vid något tillfälle att hon själv inte insåg att hon var liksom involverad i massa kriminella omständigheter. Att det här var lite mer kriminella, om man ska säga, som
hade det här som lite livsuppgift. Ingela blir så småningom dömd för det här, för flera bedrägerier här i Sverige. Och hon var ju med under rättegången, hon satt först häktad på Kronobergshäktet och så småningom så släpptes hon, jag tror inför rättegången eller under rättegången, och sen fortsatte hon att komma. I efterhand berättar Ingela att hon ställer in sig på att hamna i fängelse, sitter och googlar olika kvinnofängelser i Sverige, men att när hon ska ta farväl då av sin 7-åriga dotter, inte farväl, men hon ska typ beskriva sin 7-åriga dotter som hon bor med, att mamma kommer att försvinna ett tag, du kommer att vara i en familj, jag ska iväg och göra massa saker. Och då bryter, enligt Ingela, dottern ihop fullständigt och säger, du får aldrig mer lämna mig. Och det här ger henne någon typ av panik. Och hon åker istället med dottern till, vid det här laget har Ingela fått hemliga personuppgifter. Alltså hon har bytt namn och hon har fått någon typ av sekretess som gör att hon inte finns med som andra i våra register. Så i alla fall, på sista rättegångsdagen så försvinner Ingela. Ingen vet var hon tar vägen. Hon tar med sig dottern och åker ner till Belgien, tror jag det var, där hon hade någon bekant eller någonting liknande. När hon är där efter ett tag så söker en av de här männen som hon har haft att göra med tidigare i de här bedrägerierna. Söker upp henne där i Belgien och hon säger själv att hon blir ganska chockad. Eftersom hon har då sekretessmarkering och trodde att folk inte kunde hitta henne så himla lätt. Men i alla fall, han kommer dit och de fortsätter att göra massa saker. Sen har hon en pojkvän. Det är lite oklart det här med pojkvännerna. Kommer pojkvännen in då eller fanns han redan med henne? Det är lite oklart. Så småningom i alla fall hamnar hon med sin etiopiska pojkvän i Etiopien. De åker dit och hon har med sig då dottern som är, ja, hon är runt 7-årsåldern när de flyttar dit. De bor där och de har med sig någon typ av, jag minns inte om det är traktor, lastbil eller liknande som de ska använda då för sitt levebröd för att få en inkomst. Och de startar företag där i Etiopien och så vidare. Och jag tror att de bor där först under ungefär 3 års tid. Och ja, den här pojkvännen, han drar väl ut lite grann på saker och ting. Han bygger bland annat ett hus till sin mamma och gör lite för mycket utsvävningar än att de hade pengar att täcka det. Och det är så de här bedrägerierna, enligt Ingela då, kommer till där i Etiopien. Så de börjar med någon typ av checkbedrägeri, alltså de skriver ut checkar till folk de är skyldiga pengar. Men det är inte meningen att de här ska hämta ut pengarna på en gång för de saknar täckning. Men där någonstans tänker Ingela, innan dess så har vi hunnit lösa det på det här eller det här sättet så att de kommer att få sina pengar när det är dags. Vilket då inte händer, för det händer en massa saker omkring henne som gör att de här checkarna saknar täckning. Så en dag så kommer polisen och häktar henne och pojkvännen. Och då sitter de ju fortfarande i häkte under en längre period. Jag minns faktiskt inte hur lång tid det tar. Men jag vet att så småningom förs hon då till det här ökända Kality-fängelset. Om ni känner igen namnet Kality-fängelset så kan det bero på att det var dit journalisten Martin Tjubje och fotografen Johan Persson hamnade och satt. De har skrivit en bok om det och det har också kommit ut en film om det. 437 dagar eller något liknande, så det lutar väl åt att det var drygt ett år i alla fall. Men vid den här tiden hade de inte hamnat där än, utan Ingela var den som kom dit före dem. Det här Kality-fängelset, det rymmer enormt många personer, men samtidigt så var det överbefolkat. Och det beskrivs som så stort så att det är som en egen liten by. Det är otroligt hårt i det här fängelset. Det är väldigt mycket brist på mat. Det är mycket sjukdomar. Det finns råttor. Det är varmt och hett. Och på när det är lågsäsong då så är det istället väldigt kallt. Och ja, när Ingela skriver då eller berättar om att när hon kommer dit så får hon en säng ganska snabbt och är väldigt
glad över det och tacksam att hon inte behövde vänta så länge på att få en säng. Det kan ändå ge en liten, liten hint om hur det är på det här fängelset om man känner tacksamhet över att inte behöva vänta så länge för att få en säng. När Ingela har suttit häktad ett litet tag, då bestämmer man sig för att hennes dotter då, som har blivit 10 år, hon bor hemma hos pojkvännens familj. Och så småningom så bestäms det då, jag tror att det är konsulatet eller ja, någonting som bestämmer att barnet, flickan, ska tillbaka till Sverige. Så hon skickas till Sverige och det gör att Ingela bryter ihop fullständigt. Hon berättar att det är en av de absolut värsta händelserna under hela den här tiden, där de hemska händelserna verkligen löser av varandra. Det är ju ingen dans på rosor. Det kan vem som helst förstå. Hon blir dessutom, hon delar upp den här tiden på Kality-fängelset i 2 delar. Första delen, jag vet inte hur lång den är, men jag uppfattar det som att den är några år i alla fall. Där är hon fullständigt psykiskt nedbruten. Alltså, hon beskriver på flera ställen hur hon verkligen är på sitt livs absoluta botten. Efter en tid, som jag alltså inte minns hur lång tid, om det ens framgår, så byts det här ut mot att hon istället börjar... Jag vet att hon säger någonstans att... Kality bröt ner mig fullständigt som människa, men det någonting liknande. Men det byggde också upp mig till en ny, starkare person. Och ja, alltså allt det där jag känner ändå att det går att relatera till och gå och förstå. Sen kan jag säga att folk som inte har varit med om en sån här sak, jag tror faktiskt inte att vi kan förstå, i närheten av förstå hur illa det faktiskt är. Det är så lätt liksom att säga när man hör om ja, folk som har begått brott och så vidare, bara ja, kastar dem i fängelse och lås nyckeln ner med dem i liksom någon fängelsehåla och glöm bort dem och hit och dit. Men för oss som har haft anhöriga som har suttit på insidan vet att det är ju människor det handlar om. Och när man har en person eller har haft en person, en familjemedlem, en nära vän, en släkting, någon som har suttit på den andra sidan, dörrarna där är faktiskt inte någon lättvindig sak, utan ja, man mår jättedåligt. Den som sitter inne mår förstås jättedåligt, men även de som är utanför, de anhöriga, berörs på ja, i allra högsta grad kan man säga. Så det här är ju, när hon berättar den här berättelsen, och jag som har haft personer som har suttit häktade och även suttit på anstalter här i Sverige, jag kan verkligen inte föreställa mig hur Ingela hade det, men jag känner ändå otroligt stark empati för henne och sympati. Och jag känner att det är jättetragiskt att hon, ja, jag förstår att det måste ha varit helt vedervärdigt. Och nu har jag ju pratat mycket om folk som det är mord och det är tortyr av barn och massa olika den typen av video som jag har lagt upp om de här kriminalstoriesarna, de här kriminal om de här kriminalfallen, så alltså bedrägerier, det får ju mig, jag tänker så här, alltså all kriminalitet, allting när man går över de här gränserna, det är inte acceptabelt i vårt samhälle och det ska inte vara det. Men, och det är klart det är fruktansvärt för någon som drabbas av någon som en bedragare helt enkelt. Och min mamma blev nyligen drabbad av scammers på nätet och blev av med hela sin pension. Vilket jag tycker var helt fruktansvärt. Och när hon förklarar från sitt håll liksom hur hon uppfattar det här. Det värsta var ju att hon trodde att det var jag. Så att hon trodde att det var mig hon hjälpte, men istället så blev hon bedragen. Jag tycker att det är helt vidrigt och vedervärdigt med människor som... Och jag tycker att det är extra illa när man ger sig på en äldre person, en pensionär. Alltså jag tycker att det är som man ger sig på barn.
Min farmor brukade faktiskt säga att den som är elak mot djur och barn, det är liksom onda människor. De ska man verkligen hålla sig ifrån. Men jag tycker också att det gäller äldre personer. Att ge sig på dem, att lura av dem det lilla de har. Jag finner inte ens ord för vad jag tycker om det. Så det är klart jag inte tycker att det är okej att Ingla har begått en massa bedrägerier och checkbedrägerier än Gunna och svårt. Men jag tycker ändå att det inte är lika illa som man faktiskt har skadat människor fysiskt, psykiskt. Det är klart att blir man bedragen så det påverkar en ju psykiskt, det ska man inte glömma bort. Men jag tycker att det är mycket värre med till exempel mord, våldtäkter, alltså det finns grader i helvetet kan man säga. Jag vill alltså inte förminska det Ingela eller andra kriminella gör, jag vill inte förminska det på något sätt. Men det jag säger är inte att det är okej att göra det de har gjort. Det jag säger är att det finns grader i helvetet. Det finns brott som är värre än andra. Och det är liksom min personliga åsikt. Tyvärr så visar ju det sig inte alltid så himla tydligt i våra domar och i våra lagar. Utan det lämnar ganska mycket att önska tycker jag personligen. Hur som helst, tillbaka till Ingela som har begått en massa brott och säkert förtjänar fängelse. Men det hon hamnar i är ju det hon beskriver lite grann som kanske helvetet på jorden. Själv så, jag vill absolut inte hamna varken i ett häkte eller fängelse någonstans på jorden. Men jag kan verkligen tänka mig att ett fängelse i Etiopien är kanske ganska många strån vassare än de vi har i Sverige. Sen vet jag också att folk som har suttit långa straff utomlands i länder som kanske har mycket att önska av deras kriminalvård har pratat om att visserligen är det rent, man får mat varje dag i de svenska anstalterna och häktena, men det är mycket psykisk press för att man inte, speciellt på häktena, man kan inte umgås med människor omkring för det mesta om du sitter på restriktioner och så vidare. Så att det finns även saker som skadar på insidan i svenska kriminalvården, även om det låter som att det är en jättelätt sak. Och jag har jobbat inom kriminalvården också under några år och jag kan säga nej, det är ingen lätt sak. Och att vara frihetsberövad i sig, det gör ju att du är berövad din frihet att kunna kontakta människor, att kunna vara nära dina nära och kära och så vidare. Så det är klart att det påverkar och jag tycker att det är väldigt tydligt när man har suttit många eller långa straff att det tar på en. Man kallar det i folkmun lite grann institutionsskadad och det är lite det som händer många människor som jag har mött i alla fall. Den andra delen av Ingelas straff som hon liksom delar upp det här då i två delar. Den ena är väldigt psykiskt nedbrytande, det är den första delen. Och sen kommer, jag uppfattar det kanske inte uttalas, men jag uppfattar det som att det kommer någon slags acceptans. Det kommer också, först är den här totala hopplösheten som jag uppfattar. Och den byts så småningom ut till hopp. Och vid varje etiopisk nyårsafton så gör man friger en hel del fångar. Och där kommer det liksom något hoppar, men tänk om jag kan frias. Jag tror att hon döms till, om jag inte minns helt fel nu, tror jag att 55 års fängelse. Och när den liksom insikten kommer, det är liksom bara som att dra bort mattan under skorna. Det är liksom, det går inte att överblicka överhuvudtaget. Jag ska säga också att Ingela var 29 år när hon blev gripen och hamnade, när hon blev frihetsberövad helt enkelt. Så var hon en ganska ung tjej på 29 år. Dottern som var med henne har skickats tillbaka till Sverige där även en till yngre dotter finns. Alltså det är klart att det måste vara helt tillintetgörande för vilken mamma som helst. Oavsett hur man har skött sitt liv eller skött sitt föräldraskap, men det är inte svårt att förstå tycker jag i alla fall. Den andra delen då av straffet som hon beskriver, då uppfattar jag som att hon har hittat en slags acceptans över sin situation. Kanske har ett visst hopp även om det grusas säkert 1000 gånger i veckan. Men samtidigt så är hon i fysiskt väldigt dåligt skick.
Hon opereras, jag tror, vid 2 gånger i alla fall för tarmvred. Det kan vara fler. Vid ett tillfälle så hon har implantat i brösten så börjar det att läcka. Och hon får genomgå ytterligare en operation på grund av det. Sen var hon i ett väldigt dåligt allmänskick. Hon berättar om hur man får, jag tror att det var i veckan, man får typ någon deciliter okokt ris och så får man en liten kapsyl med olja, matolja eller whatever. Någon typ av matlagningsolja i alla fall. Och det här är i princip det de får. Ambassaden kommer att hälsa på ganska oregelbundet som jag förstår och det är ganska långa perioder emellan. När så Martin Tjubje och Johan Persson, när de grips så hamnar de också på Kality fängelse. Och de träffar ju varandra här och de försöker att hjälpa varandra på det lilla sätt man kan. De satt ju då på Kality i drygt ett år om jag minns rätt nu. Och under den här tiden så de är ju på en manlig avdelning och Ingela är på en kvinnlig avdelning. Så de är ju inte så att de har daglig kontakt och så. Men bland annat så börjar när ambassaden kommer på besök så, och de kommer väldigt ofta då när journalisterna sitter där. Vilket gör ju att hon får också besök lite oftare. Och även om inte de kan, de får inte ha med sig pengar och det finns många restriktioner runt det här. Men de kommer i alla fall dit och så det håller henne uppe på många sätt. När de till slut blir frisläppta, Johan och Martin, då och åker tillbaka till Sverige. Då berättar Ingela att det tar 5 månader innan ambassaden kommer tillbaka på något besök överhuvudtaget. Men hon får något täcke för första gången av dem och hon får lite saker som ändå ger lite, kanske inte guldkant på det här fruktansvärda livet hon lever i fängelse, men som ändå kanske gör vardagen lite mer dräglig jämfört med hur hon har levt under en väldigt, väldigt lång tid. Både boken och den här radiodokumentären jag lyssnar på P3 Dokumentär. Där beskriver Ingela mycket om de få men väldigt, väldigt nära relationer som uppstår med vissa personer då innanför murarna. Och bland annat så berättar hon om en kvinna från Sydafrika som hon får väldigt stort utbyte av när hon väl kommer. Som jag förstår och som jag minns det så är det alltså när hon har suttit redan där i flera år. Men de skapar en jättefin och en jättenära och stark vänskap och får ut väldigt mycket av varandra. Under hela den här tiden då som Ingela sitter här, det är alltså 8 år sitter hon på Kality. 8 år, det är en sjukt lång tid. Om du tänker själv från när du var 29 och hon släpps då när hon är typ 37-ish. Tänk allting man gjorde under den här tiden. Alltså de 8 åren, så mycket som man hann med i sitt liv. Om man tänker lite mer så, då tycker jag att man får ett lite bättre begrepp liksom om hur mycket 8 år faktiskt är. Tänk dig att tappa 8 år av dina barns liv. Vi säger att du tappar från barnet det 10 år tills den blir 18. Det är en sån stor del av uppväxten, av barndomen. När man kanske verkligen har ett jättestort behov av att ha sin mamma nära och för en mamma också att se sina barn växa upp. Det här måste varit en fruktansvärd resa för Ingela på alla sätt och vis. Hennes pappa då, som man förstår, för det är som en röd tråd genom hela boken, vad mycket han har betytt för henne, hur nära hon har varit sin pappa. Han gick ju bort då ett tag innan hon åkte till Etiopien och alla de här andra händelserna hände. Så pappan dog tyvärr. Jag tror inte att det framgick om vad han gick bort, om det var cancer eller någonting annat. Det ska jag låta vara osagt. Men han dog i alla fall och det, just då så var Ingela och hennes pappa not on speaking terms. Och det innebar liksom att när han väl dog så skulle hon inte få med på begravningen. Familjen var jättearga på henne och så vidare. Så att jag kan liksom se den här bilden av henne som ung tjej, 29 år. Tvåbarnsmamma, pappan går bort och liksom, eftersom hon beskriver då att de har haft en så nära och bra relation när han var i livet. Så tänker jag liksom att
Ja, det är nog ganska mycket trygghet och mycket stabilitet som försvann från henne under den tiden. Och ja, det har säkert kanske bidragit på något sätt det som senare kommer att hända i hennes liv. Den senaste intervjun jag har hört på med henne så tror jag att hon nämner att hon inte har någon kontakt med sin mamma eller familjen. Så jag antar att det innefattar syskonen. Det här var några år sedan också och det händer saker i människors liv. Det är inte omöjligt att hon har kontakt med dem idag igen. Men då hade hon i alla fall inte det. Och jag tänker så här, alltså, kärleken till ett barn, den är alltid villkorslös. Du kan vara jättearg på ditt barn. Det kan vara så att barnet gör saker som du absolut inte uppmuntrar och inte står bakom. Saker som går helt emot din hela uppfattning. Och man kan vara jättearg, man kan vara ovänner. Det kan vara så att man inte ens pratar någon period. Det här har jag gjort videon om tidigare. Men till syvende och sist så älskar man alltid sina barn. Alltså kärleken minskar inte. Ilskan kan finnas där och blandas upp med de här känslan av kärlek och det. Men känslan av kärlek till sina barn, den är genuin och den sitter liksom inrotad i en mammas, jag kan inte prata för alla mammor, men jag tror de flesta i alla fall. Den är liksom inrotad i själen på något vis. Skulle ens barn hamna i sånt här, även om hon har gjort så mycket dumma saker innan, även om det har funnits mycket familjekonflikter än what not, men fortfarande så hamnar ens barn i en sån här tragisk situation, så ja, jag förstår inte hur man som mamma inte skulle vilja i alla fall finnas där på ett litet hörn för sin dotter. Även om det är nog så lite. Efter en lång tid så känns det ändå som att Ingela hittar en slags vardag i den här galenskapen som hon lever i. Och det är väl så att har man fått ett straff på 55 år och du har tillbringat x antal år redan. Någonstans måste den här, antingen blir man galen eller så måste man liksom ja, hitta en acceptans och hitta någon typ av vardag. Du lär ju känna människor där inne och så vidare. Och det här tycker jag är ganska återkommande när man hör om folk som har suttit på långa straff. Oavsett om det är i Sverige eller inte i Sverige. Att man skapar väldigt starka relationer. Inte alltid de relationerna håller när man kommer på utsidan. Eftersom då händer saker och man har sina anhöriga och det blir ett helt annat liv. Men många lyckas ju även behålla starka relationer som de har haft under många år i fängelset när de väl kommer ut. Jag tänker självklart på brottsoffren som jag var lite inne på. Och jag tycker verkligen att det är fruktansvärt det de har fått gå igenom. Och samtidigt så får man inte glömma att även barnen är brottsoffer också. Det tycker jag är jättebra att det har börjat att räknas in som brottsoffer. Att även om de inte har blivit direkt utsatta för brottet så påverkar det ju dem indirekt på alla sätt och vis. Det är bara att föreställa sig själv att din mamma bara hux flux. Du är i ett helt annat land. Du bor och lever där med din mamma. Och från ingenstans så blir din mamma frihetsberövad och du skickad tillbaka till Sverige. Från när du är 10 år och ja, i 8 år framåt så har du inte din mamma hos dig överhuvudtaget. Under hela den här fängelsetiden också så berättar Ingela att hon tar sömntabletter. Någon typ av påverkan har hon under ja, flera år av tabletter. Och ja, det är ett missbruk naturligtvis som hon går in i under den här tiden. Och ja, det kanske inte heller så svårt att förstå i den situation hon är. Vad jag förstår så sen hon har kommit ut så har hon helt släppt allting med det. Så att det är inte så att hon blev missbrukare där eller så. Men jag vet ju också att det finns de som blir det. Så att det är ju inte helt ovanligt. Ingela fortsätter sitt liv på Kallifängelset. Hon är i väldigt dåligt fysiskt skick. I början även psykiskt, men så småningom mest det fysiska skicket. Det händer saker, men jag upplever ändå när man hör den här berättelsen från henne att den här första tiden, det känns som att det bara varit mörker för henne. Att hon, ja, men som hon säger, att hon verkligen
hamnade i botten, verkliga botten av sitt liv. Men sen upplever jag, trots att hon har de här fysiska krämporna och får genomgå flera operationer och så vidare, så upplever jag ändå någonstans att hon ändå har hittat någon glädje, någon förhoppning. Hon har lärt känna människor som hon har ett utbyte av faktiskt i den här situationen. En sak som jag faktiskt fick lite respekt för Ingela för när jag hörde, det var att hon lärde sig etiopiens språk flytande. Och jag vet inte, jag har hört att man har, när jag var ung och umgicks mycket med etiopier och eritreaner, då kallade vi det för amarinja. Och nu har jag sett att det finns ett annat namn på det. Jag vet inte riktigt varför man har gjort det här bytet och namnbytet. Och jag vet i alla fall att man har gjort ett byte, men jag kommer inte ihåg vad det är, så jag kan skriva det här på skärmen, för att jag kallar det för amarinja. Men hon lär sig det flytande. Och det gör ju också att hon kommer närmare. Och det här tror jag är så viktigt med språket, oavsett vilket samhälle du lever i. Om du bor i ett land och lever på en plats där du inte kan språket, så tror jag att du förlorar så mycket om hela samhällsstrukturen, med relationer, med allting. Och det här säger jag nu då, sen jag nyss har flyttat till Grekland och inte nästan kan ett ord grekiska. Men min plan är faktiskt att inte lära mig det flytande. Men i alla fall, jag vill lära mig hälsningsfraser, jag vill lära att tacka för mig. Jag vill lära mig den typ av grejer som jag ändå kan ha användning av i vardagen och underlätta både för mig själv och andra. För att jag tror ju att man får en annan respekt på något vis i sitt land också, när man kan åtminstone några ord. Åtminstone att man försöker och att man är villig att prata det språket som är i det landet man för tillfället uppehåller sig i. Så det tänker jag att det är en jättebra grej. Och jag tänker så här, amarinja, det är nog inte det lättaste språket. Och därför så tänker jag att det är ännu häftigare att hon faktiskt lär sig det flytande. Till slut, efter 8 långa år, så friges till slut Ingela. Hon benådas, och jag tror att det beror på hennes fysiska skick, att det är i alla fall ett av skälen för att hon liksom mår jättedåligt. Hon berättar också att mansavdelningen har en sjukavdelning, men det finns inte överhuvudtaget på den kvinnliga sidan. Men hon benådas alltså till slut. Jag minns faktiskt inte vilket år det var, men jag vet att mannen som hon blev häktad med, som var i samma case som henne, pojken, för detta pojkvännen då, han frigavs också. Jag tror att han, eller benådades, jag vet inte vilket. Och det tror jag var 2018, och då tror jag att hon redan var ute, om jag inte missminner mig. Och den här mannen i Belgien och allting som hade följt efter henne, och det som inte var en pojkvän vad jag förstår, utan någon som hon hade liksom brottslig sammanhang med. Han är tydligen död i alla fall, så han finns inte mer. Utan när hon berättar om det här, att hon får veta att hon kallas till polisens kontor här inom det här fängelseområdet då. Och sen så står jättemycket högt uppsatta poliser och jag vet inte vad där. Och sen kommer den kvinnliga fängelsechefen också. Till slut så frågar hon henne, ska jag släppas? Och hon säger ja. Och hon blir jätteuppskakad och liksom, ja, det är en jättestor chock för henne. Och när hon berättar om den här så kan jag inte låta bli att fälla både 1 och 17 tårar, för det var jättesorgligt. Eller, det är inte sorgligt, det är glädjetårar att hon äntligen ska släppas och hit och dit. Men ja, det var väldigt känslosamt i alla fall. Och på sättet hon berättar, om du inte redan har lyssnat på den här radiodokumentären eller läst den här boken, jag tror att det finns på ljudbok också, då tycker jag faktiskt du ska göra det. För det är en jätteintressant historia. Inte minst för att det är en kvinna. Ja, i alla fall jag tycker att det är mer intressant när det är kvinnor det handlar om. Och ja, hon har ju fått ta sitt straff med råge, kan man säga. Den här rättegången i Sverige då som hände, för där utdöms det ju också straff. Jag minns inte om det nämns vilket det är. Men precis en vecka innan hon blir benådad eller frigiven, så läggs hela det caset ner i Sverige. Och det finns ju många som har hummat över det och undrat om det har haft något samband
Men där säger ju advokaten hennes i alla fall att han känner i alla fall absolut inte till något samband, utan det var någonting som råkade bli så. Och jag kan väl känna lite grann, alltså, även om hon hade fått några år på liksom straff där i Sverige också, känner jag att det hon har gått igenom och varit med om, det är ju kanske ganska mycket mer än vad hon skulle ha fått i Sverige. Så det kanske räcker nu. Om inte annat så tänker jag att hennes barn behöver henne. När hon kommer, för då har ju då Martin Kibbe och Johan Persson släppt för flera år sedan, vad jag kan komma på. Och när hon kommer till flygplatsen så är det de som kommer och möter upp henne, samtidigt som det är ett stort pressuppbåd. Och då tänker man så här, efter den här saken, det är ändå bra så här, hon kommer tillbaka till Sverige, här finns det liksom ett skyddsnät, här finns socialtjänst, här finns sjukvård. Allting hon har haft brist på och verkligen kommer att behöva hjälp av när hon kommer till Sverige. Men Ingela berättar i alla fall att så är det inte alls. Hon får besked om att hon ska få göra en sjukvårdsundersökning, en rejäl sån, och det gör hon på Södersjukhuset, tror jag, faktiskt nära mig, där jag har bott i Stockholm. Men socialtjänsten vill inte veta av henne eller kännas vid henne. Och hon går till kyrkan, söker upp dem för att få hjälp där, men får ingen hjälp där heller. Till slut så är det ändå vänner som, gamla vänner som stöttar och hjälper henne på olika sätt. De har samlat ihop pengar så hon fick ett par nätter på hotell när hon precis kommer till Sverige. Och samtidigt hade hon blivit lovad då att det här ska jag liksom inte ut i media. Och det första som möter henne är massa journalister. Och hennes dotter får ju se det här. Hon har inte haft möjlighet att kontakta dottern, eller om hon inte ville höra av sig till henne och chocka henne förrän hon verkligen var i Sverige. Jag vet inte vilket, men dottern ser alltså det här på löpsedeln. Då vet hon inte ens att mamman befinner sig i Sverige. Så ja, så kan det ju vara, och det kanske inte är så konstigt, för det var ett ganska stort case på den tiden och det har slagits upp i media under flera omgångar. Jag vet att åklagaren sa vid ett tillfälle, och nu vet jag ju att åklagare är ett folk för sig, kan man säga. De har sin egen lilla agenda och så vidare. Men han sa faktiskt vid något tillfälle att hon är, alltså Ingela då, är inte en person man ska vara ensam i ett rum, för att hon är extremt manipulativ och så vidare. Och det kan absolut vara så. Det är klart att hennes utsagor om hela det här caset, man kanske måste ta vissa saker med en nypa salt, för det är hennes personliga upplevelse. Det är kanske inte alls så andra har upplevt det runt omkring. Men jag tänker också att det här har nagelfarit så mycket i media, så att jag känner ändå att det finns en viss, alltså det finns en tillförlitlighet i de här historierna, för det har ju kollats upp mycket och så vidare. Att jag har ett visst förtroende för hennes berättelse. Sen är ju kanske naturligtvis inte allting till 100% som andra uppfattar, utan det här är ju hennes egna upplevelse, det ska man ju ha i bakhuvudet. Men jag tycker att hon verkar vara en genuin kvinna idag, och jag tänker det här när hon säger att Kality bröt ner henne fullständigt som människa, och har, men är också det som har byggt upp henne med en annan styrka till den personlighet hon har idag. Och som en händelse, när jag sitter och söker lite om det här caset och kollar upp, så hittade jag faktiskt Ingela på Instagram, och det som jag tror att hon genomför massa föreläsningar bland annat. Och hon har helt snidat om från bilskojar business, höll jag på att säga, men till att jobba inom friskvård, tror jag att det var. Och de bilder och de texter jag har mötts av hittills, det ger mig känslan av att liksom, hon gjorde någonting vettigt av det här i slutändan. Hon gick från ett kriminellt liv, hon blev helt nedbruten, hon har gått igenom helvetes alla kval under 8 år i Kality-fängelset och allt vad det innebär runt omkring. Men hon har också lyckats bygga upp ett nytt liv, och som jag förstår fri från kriminalitet och annat. Så jag känner ändå att alltså väldigt starka händelser där vi skakas om i liksom våra grundvalar på något vis. Det gör ju ofta människor till mer ödmjuka människor.
och att man värderar om alla fel. Det pratar hon ofta om också i sina intervjuer. Att, ja, när hon har blivit omskakad, hon har värderat om, hon har gjort otroligt många dåliga val i livet och så vidare. Så jag känner ändå att hon liksom tar ansvar för de delarna som hon, ja, faktiskt har ett ansvar i. Jag tycker att det är jätteintressant att lyssna på henne. Och om du tycker att den här storyn är lika intressant som jag tycker, då gå in på P3 Dokumentär på Sveriges Radio. Leta fram den här dokumentären, den är i 3 delar. Och lyssna på den, för den är sjukt intressant. Vill du veta ännu mer av den här storyn, så köp eller låna boken Mina 8 år i Kality med Ingela Jansson, helt enkelt. Jag har sett också nu att hon har tagit till sig sitt andra namn och använder det oftare, för hon blev, till exempel när hon skulle ha sitt första bostadskontrakt, så fick hyresvärden veta att det var den Ingela, vilket gjorde att hon inte fick den lägenheten och så vidare. Så jag kan absolut förstå att hon har valt att börja använda sitt mellannamn istället, för att det är ju klart att det påverkar allting i ens liv. Om ens namn är så, det är ju inte ett särskilt ovanligt namn, men det är en historia som har varit mycket på löpsedlarna, så det är klart att det klingar väldigt negativt. Så jag kan ha full förståelse för det. Jag vill avsluta den här videon nu med att säga att jag önskar i alla fall Ingela all lycka till. Jag hoppas verkligen att you do the right thing now. Och jag har full förståelse för att folk i unga år kan ta en massa felaktiga beslut. Och jag känner väldigt mycket för Ingela. Jag vet inte riktigt varför jag känner så mycket sympati för henne och hennes situation. Men jag hoppas framförallt att hon gör något gott med det, och att hon, jag hoppas att hon har en jättefin relation till sina barn idag. Och det glädjer mig att se att hon har vänt den här situationen till någonting positivt, där hon kan ge någonting tillbaka till samhället efter allt som har varit. Ja. Med det vill jag tacka för mig, och jag har tackat jättemycket till dig som har lyssnat. Och som vanligt skulle jag bli jätteglad om du vill ge en tumme upp för den här videon. Och om du vill skriva en eller flera kommentarer blir jag superduper glad. Och sen, om du inte redan prenumererar på den här kanalen, så hoppas jag att du börjar göra det nu. Och nu känner jag att jag börjar komma in i de här storiesarna som jag verkligen vill lyfta och berätta om för dig som har missat dem eller vill höra dem igen eller whatever. Men det här var en av dem. I det här fallet kan jag ändå känna slutet gott och allting gott. Ha det bäst. Vi ses snart igen. Tjingeling!